Yep. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör 80. Vänster 6, 50. Höger 5, halvlång. Till vänster 5, minus. Till höger 5, 50. Pass upp, vänster 4, plus. Till kort höger 1 i vägskäl. Kort höger 1 i vägskäl. Vänster 5, till höger 5. Vänster 5, över krön 60. Vänster 4, höger 4, plus 100. Höger 6, till vänster 5, sten innan. Till vänster 3, minus. Över krön. Minus 60. Här, höger 3 plus.
ombord.